Tomas Tobé är återigen Moderaternas toppnamn på EU-vallistan. Idag har Moderaterna 4 mandat i Europaparlamentet, men partisekreteraren Karin Enström tror att det har goda förutsättningar att öka. Tobé säger till Alltinget att citat, vi behöver ha ett starkare EU, men vi måste också maximera Sveriges inflytande, slutcitat. Tomas Tobé har nyligen varit i blåsväder då kritiker menar att han driver en mer migrationsliberal politik än vad Moderaterna i Sverige gör. Han har också tidigare varit i blåsväder då han 2012 försvarade dåvarande riksdagsledamoten för Moderaterna, den utpekade islamisten Abdirizak Baberi.